blivit dags för tips från coachen, ingen mindre än Olle Sarri. Olle, ja. Man har nu börjat föda upp tuppar enkom för att använda tuppkammen till läppförstoringar. Ja. Är det konstigt att man får liksom inte testa skönhetsprodukter på djur, men man får göra skönhetsprodukter av dem? Är det inte märkligt där? Man får inte testa skönhetsprodukter på djur. Nej. Men vadå? Nej, det får man inte. Nej, och faktum är att de testar inte på den här tuppen. De avlivar den och så tar de det där. Och det är ju för skönhetsprodukter som... jag antar det är väl så här antirynkräm, är inte det? Nej, det är ju för läppförstoringar. Jaha, okej. Det är läppförstoringar jag pratar om. Men vill ni göra någonting åt det här? Oj, fan, jag glömde ju läsa. Vill ni göra någonting åt det här? Vänta du här. Vadå? Vill ni göra någonting åt det? Tycker ni att ni behöver agera på något sätt? Om vi vill göra något åt det, menar du vi här? Ja, eller jag som parti, du som politiker. Ja, men här är Istanes. Jag själv, jag har ju provat det där. Och, har du provat det? Och förstorat. Ja, och det vart ju fan succé. Jag gick ju hem ruggigt bra hos alla höns. Hos alla höns? Så vadå? Det var bara... När gjorde du det här? När? Ja. Varför är du intresserad om när? Ja, men jag... vi kan släppa det där. Men du, mer konkret, varför varför är du nyfiken på när jag gjorde det? Ja, men jag undrar, jag ändå... Jag är lite förvånad över att du gör det. Tycker du inte att det är lite märkligt att du som politiker... Ja, men vadå? Att jag gör det? Jag säger inte att jag gör det. Jag säger att... Du sa ju precis att du gjorde det. Jag fick en tupp i halsen här. Ja, det fick du förstås. Men har du gjort andra skönhetsingrepp själv? Du frågade om jag hade gjort det själv. Ja, jag undrar om du har gjort någonting mer. Någon ytterligare operation kanske, eller skönhetsingrepp? Ja, jag gjorde ju en operation. Jaha. Jag hörde mig för med en god vän. Jag berättade för honom att jag hade ett litet problem. Men då visade det sig att min tjej, hon bekymrades inte om det här. Nej, för att hon klarade sig tydligen bra ändå. För att den här kamraten som hade tipsat mig om den här kliniken där man kunde åtgärda det här problemet, han tog tydligen väldigt... bra hand om så att saker och ting fungerade på hemmafronten. Vem pratar du om nu? Vem jag pratar om? Vem pratar jag om? Nej, men vem pratar jag om, Henrik? Vem pratar jag om? Vem är det jag pratar om? Vem är det jag pratar om? Vem var min gode vän? Du får ta det lugnt med Henrik där. Jag tar det väl väldigt lugnt. Ta det lugnt med honom. Men jag vill ju bara... Men ta inte det lugnt. Om du vet vad han har gjort... Jag försöker. Jag vet inte vad han har gjort. Nej, och lägg inte i det. Vad fan ska du bara ta hans parti nu? Men jag tar ingens parti. Skärp dig nu, lugna ner dig lite. Jag följer inte med Olle riktigt. Nej, okej, gör inte det då. Då vill man liksom stå upp och säga nej. Vad vill ni som politiker? Ja, ni vill göra det. Hur vill ni göra det då? Olle,